God morgon, god morgon. God morgon. God morgon. Jag sjunger glatt. Yes. Var är resten av staden? Jag vet inte. De verkar så. Förmodligen på något dumt ställe där de inte ska vara. Ja, där är Kia. Hej, Kia. Hej, god morgon. Hej. God morgon. God morgon. Fin hatt. Tack, tack. Fin hatt. Är det så här dagliga komplimanger och sånt man gör? Ja. Ja. Oj. Alla boys. Oj, god morgon, god morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Fin hatt, fin hatt. Fin hatt, fin hatt, fin hatt. Tack, tack, fin hatt. Tack, hej. Jag tänkte som så här, vi har några minuter på oss nu. Men jag tänker som så att vi ska göra oss redo idag för vi ska ner i Spindelgrottan sen. Åh nej, för fan, det vågar inte. Så ifall ni inte har saker som ni vill ha på och sånt så fixa bättre vapen och grejer. Jag vet inte vad som kan finnas här nere. Just det. Varför ska vi ner i Spindelgrottan? Det känns onödigt. Kraften hörde någonting när han var där inne sist. Så vi ska in och kolla. Just kolla läget. Precis. Hallå, god morgon. Finat. Finat. Vad händer här? Finat. Det är väl inte värt att få spindeln att få sig för några skrik. Ja, vi skulle i alla fall ner och checka läget. De som vill följa med får gärna följa med. Alla behöver inte följa med. De som skriker säkert ändå döda nu. Ja, hej Marcus. Hallå. Hallå Marcus. Tar du det? Välkommen. Tja. Stå utanför gruppen. Det fungerar min röst eller? Ja, jag har en jättefin röst. Det finns en plats här. Vad snackar ni om här? Vi ska göra oss redo för att gå ner i Spindelgrottan. Du menar det stället där vi skickade ner Kraftan i början och han var nära på att dö och... Ja, ja, allt gick åt helvete. It's it. Nice. Jag tror att borgmästaren vill ta död på oss. Ja. Va? Va? Nej. Va? Är det sant? Nu sänker du vapnet, Jimmy. Finns det någon här som håller ett här lokalt tidningsbud eller någonting? Vi borde ha nyheter liksom. Ja, just det. Ja, det borde vi ha. Ja, vi har ju anslagstavlan som några använde av mina resurser. Men Kraften skulle ju börja skriva. Skulle jag skriva? Ja, just det. Du skulle skriva en bok, så då kan du skriva en tidning. Men... Ja, glöm inte att bygga alla hus här, Kraften. Ja, just det. Du ska ju ha allt. Fattar du? Får inte glömma missionet i himlen också. Vad är det vi liksom behöver för att göra oss redo för att gå ner dit då? Jag måste ha skott, typ ett tiotal om någon har bara över. Så ja, men gröna vargen säljer väl. jag vet inte om han har vaknat. Vi behöver vilja. Men jag tänker vi tar ett par minuter och samlar ihop grejer och sånt. Och sen så träffas vi här vid torget igen. Men ska vi säga 10 minuter? Ja, 10 minuter kan vi säga. Jag har krut men inga koppar, så om någon vill ha krut för att ge skott så kan de få. Jag vill ha krut. Krut. Chips, om du ger mig krutet så får du hälften. Jag vill ha skrut. Vi ska inte ta med oss grisar. Smaklin. Ja, jag kikar. Nej, nu ska jag se om jag kan göra lite andra kläder. Nej, jag har en kilo. Nej, jag har typ bara ingenting. Är du säker på att det är sant? Jag har typ bara 3,7. Va? Va? Hur? 3,7 stags? Nej, 3,7 skott. Va? Kraften, har du mycket skott? Typ 1,5 stag. Ja, då får du inga. Va? Får inte jag något? Men hur många har du? 3,7. Du är konstig. Let's go. 3,7 för något. Nej, 5,2. Va? Hur räknar han? Känner vi oss redo? Är jag alla redo eller? Ja, jag är redo. Ja. Jag känner mig redo. Jag kan bli. Ja, jag föddes redo. Jag ska gräva. Alltså, jag är inte mycket av en adventurer, så det kommer säkert bli ungefär som det blev för Kraften för mig. Bara så att ni vet.
Kan inte gå först. Dör. Jag går först. Ja, eller att jag överlever. Är fast nej, men jag känner kraften. Han är ju liksom, han är pro, professionell. Jo, han men det här har vi ju till och med snackat om. Jag tänker att... Har vi snackat? Jag tänker att jag har ändå testat att gå in där, så jag... Du bara testa att gå in först faktiskt. Ja, okej. Okay. Om jag går in först, då ska ni alla lyda mina kommandon. Mina ord. Och det första är att ni inte hugger sönder någonting, för då kommer fan allting ramla ner på mig säkert. Lätt, jag kan gå med Kanto, jag kan inte gå först. Okej, men efter Kanto då. Ja, jag dö. Wow! Nu dör vi! Ja! Dör då åt staden! Yeah! Dör då åt staden! Oh, jag hade kraftans hus. Ja. Wow. Right? Ja, det är kraftans hus. Wow. Prydigt. Varför har du har tagit bort brandvägarna? Det är ju livsfarligt nu. Det kommer ju brinna in. Ja, det började komma in lite monster, så det var därför jag började. Ja, jag är redo. Okej, okay, boys and grills. Oh. Oh, det är du och jag. Det är jag. Ja, oh, det är vi. Nej, jag har inte. Hur klättrar man? Oh. Kommer ju såna jävlar. Jag är sämst på det här. Okej, okay. Okay. Har alla machete? Ja. Jag har. Nej. Nej. Varför har jag taggat min machete vapenlicens? Vänta, det är inte en machete, det är bara en sån här emblem man behöver för vapenlicens. Här, jag har en extra. Jag tar nu. Ja, tack. Jag har en revolver. Ja. Järnexa. Jag har en så sån här med mig. Jag har en extra med mig. Den har en lite durability, men jag känner, har en med mig. Alltså, den här grottan är så skitgammal och uråldrig, så ifall vi minar någonting i den så känns det som att det kommer bara... Ja, vi får vara försiktiga med att mina och sådär. Gå raka vägen. Men är vi redo? Vi klärar väl upp en path. Ångra dig. Skadar och spindelväv där. Var det här du gick in, Kraftan? Ja. Jag ser någonting lysande där inne. Och så ser jag massa spindelögon där inne. Längre fram. Det var här eller inskickade. Oh! Nej, typ spinner. Okej. Okay. Oh, vänta, men oh, jag ser ingenting. Var det så kraften kom tillbaka kanske? Åh, vad är det? Alltså jag vaknade bara helt plötsligt. Så jag har ingen aning faktiskt vad som hände. Akta. Blev du hjälpt av någon, kraften? Jag måste ha blivit det. Men den måste ha stuckit iväg i så fall väldigt snabbt. Det är fler. Hult. Det är fler. Jag ser sån spanande grej där inne. Ett bo där uppe. Alltså det är så mycket personer att det är så här, det är vågor av gubbar innan de kommer till mig. Det är trångt. Är den till? Det finns fler här inne. Det är som ett spår med de här då. Där kommer det. Höger till sån. Hjälp sånt hem. Wow! Ska vi hugga sönder den? Ska vi säga bara? Shit, jag är förgiftad! Nej! Nej, hjälp! Lind! Jag vill inte vara giftad redan! Oh shit! Nej, det är Lind! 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 Åh nej! Nej, han åker ner i spindelnät. Åh, det ligger en brygg här nere. Åh, det ligger en brygg där. Ett bo. Hej! Det fortsätter här borta. Min machete håller redan på. Fortsätter det här. Men här... Det fortsätter spår här nere. Oh, jag ser en skylt, tror jag. Jag ser en skylt här. Ja, oh, nice. Spindelnät. Spindlar in till brygg. Oh. Och en till. Oh my god. Oh my god. Här har vi något. Vänta, vad är det här? Vad är det här? Här slutar du. Oh, akta pressure plates, akta pressure plates. Akta pressure plates. Nej, nu försiktiga. Oh shit. Vad är detta? Nej, katten ramlar. Jag kommer upp. Jag försöker på att sen gör ingenting. Kom du till andra sidan? Oj! Jag kommer ramla ner där. Och här inne låter det inte kul. Här inne låter det inte kul.
Nej, men det är jätte, det är inte alls farligt. Det är ju vad är det där? Skicka in bara vänta. Oh my god. Kom ut. Wow. Nej, jag got this. I got this. Det är lite trångt tror jag. Det är lite trångt. Ja. Lite trångt. Okej, en efter en. Vi går i ett led. Det var. Vad fan är knappen här nu? Under. Okej. Ja, det var det känns ju bra där. Att liksom aha, det var skulden som finns. Skulden är ner där. Dödskalle. Ja, men ska vi testa det nu då? Åh, oh, gud. Vad? Jag hittar inte knappen. Okej, en i taget. Wait, vi... knappen finns inte här. Skulle vi inte in? Okej, ni är rädda. Nej, det var ingenting där inne. Vi testar. Det är någonting här, eller? Det kan jag inte. Jäklar! Wow! Jäklar! Wow! Okay. Holy shit. Vad är man skulle detta? Ner alltså. Vem är bra på att hoppa? Är det någon hoppmästare här? Jag vet inte. Jag kan ju prova, men det kan jag inte lova något. Nej, jag är hopplös. Jag kan inte göra det. Let's go, hund. Let's go, let's go. Hey! Oh god. Jag hänger med först här. Jag hänger med mig. Vänta, det är ju folk där nere. Det är folk där. Det är folk där. Det är Hibs. What? Det är ju folk. Det är Hibs. What? De. Aj, aj! Vad är detta? Aj, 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 aj! Åh, oh, tjena! Jag tar det lugnt. Jag är sämst på hårdhållet! Jag stannar där uppe! Va? Alla bedömda här nere till döden! Vad är det ni säger? Alltså? Ni får ursäkta mig. Jag tror vi ska hoppa ner. Det ska vi göra. Ska... Det känns lite farligt, men... Men vilka är det som är där nere? När jag ramlade här så det var gamla citizens liksom. Det var de som försvann ner i Spindelgraten. Ja just det, Hibs existerar. Ja, det var ju såhär lång loss. Ja du, jag var det saknad. Jag känner mig för fan. Men hur har de hunnit så här? Det är det, de måste ha fastnat där nere eller något. Det är kanske därför de är där nere. Tyst med alla här. Vi får ta det här en gång för alla här alltså. Vad är det som har hänt här? Vi har nya versioner. Och vi har en gammal version här. Och okej, vi tar en för en. Vilka är de här nya versionerna, borgmästaren? Ja, okej. Okay, så detta är vår kära gamla medborgare Mats och hans kompis Globen, eller Gluten, och Martinbum. Oh, wait, borgmästaren. Mats? Globen? Var det deras hus jag tog över och Ta inte den. Okej. Ja, hej! Välkomna här. Vilka är det här? Tack. Ja, allt jag kan säga är att vår stad, det bara kom massa folk och vi tog hand om dem och nu bor de hos oss. Vår stad? Ja, vår by eller? Alltså vi har varit här nere så länge och vi har slagit i huvudet båda två så vi kommer knappt ihåg någonting. Och då, ni kommer få er, ja just det, känslan när vi kommer till staden. Okej. Okay. Vad då kommer till staden? Ni har alla hoppat ner där vi har suttit fast hur länge som helst. Ja, hur ska vi komma härifrån? Vi kommer inte ut härifrån. Oh. Just det. Hibs! Hur kom du så här, Hibs? Jag snuddar ner här med revolvern i hand och började skrika för. Nej. Jag var tvungen att ta honom ifrån. Det var inte historien. Det var inte... Ta en bra bit. Okej. Ja, så slängde han fram baguetten precis som man gör sådär. Nu blir vi nervösa. Fint väder. Fint väder. Men i alla fall, ni vet den här spindelgrottan som man absolut inte fick gå in i. Mm-hmm. Jag ville gå in i den. Jag blev jättenyfiken, kunde inte hålla mig, sprang in lite och blev jättelost. Så jag har bara sprungit runt här hur länge som helst. Jajamän. Men ni kom för att rädda mig, eller hur? Ja. Vi hade inte alls glömt bort att du existerade. Nej. Glömt bort vem då? Jag är bara här för de här två. Eller tre, förlåt. Oj. Ja, alltså det jag minns är att vi stack ner hit på jakt efter någon typ av säl sa vi. Ja, jag menar säl var någonting på S. Säl, och vi försökte hoppa, det var någon parkour här man skulle hoppa och sen det här som ni står på här är någon pelare som rasade när vi skulle göra det sista hoppet. Och då slår vi i huvudet och nu kommer vi knappt ihåg någonting. Och sen hittar jag dem. Ja, okay. Ja, och sen hittar den här lustiga personen oss. Men ni har förmodligen liksom försökt lista ut en väg härifrån sen dess då alltså? Ja, men det finns absolut ingen väg. Jag försöker.
Nu är vi alla fast där. Vi har försökt att sitta på varandras axlar och knacka sten och hållit på. Vi har inte kommit någon vart. Så ska vi ta och rösta vem vi äter först? Ja, vi har redan röstat. Du tar det lugnt. Nej, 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 nej. Jag har en baguette, hörni. Ni kan ta baguetten. Kom igen, ja, nu kommer den igen. Ni må vara många, men ni är i vårt hem nu, kan jag säga. Ja, det finns två sängar. Det är tio. Och de är våra. Jag tar vänster. Ja, men vad fan. En gång till. Ja, Lind. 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 Okej, okay, ja, ja, ni får ju gå laget nät runt här nu om vi ska kunna komma ihåg era namn. Hej, jag heter Marcus. Marre, okej. Okay. Och sen, vad har vi här? Fan, det är jävla skit! Vem, vad heter du? Jag heter Sprain. Sprain, okej. Okay. Häftigt. Vem är den här gröna personen? Du ser inte ut måste bra. Eller, alltså, jag ska inte vara den som är den, men... De var fan kanoners. Okej. Okay. Och vad heter du? Ja, angenämt. Jag heter Kanto. Oh. Älskar en person som ger mig morötter den första. Ja, alla som ger oss mat. Alltså, tänk Kanto som Shrek fast han är lika stark som Hulken. Så här liksom. Ja. Det var lätt att säga Hulken. Ja. Oh, nice. Jag är inte lika gärna. Ja, och vad är den här personen här då? Fan, känner du inte igen mig? Jag har ju bott i samma stad i flera år. Det känns som att ditt anlete borde jag känna igen, men jag har som sagt slagit i huvudet, så jag vet inte. Eller, men du är ju ändrat hur du ser ut. Jag har, just, jag har blivit lite förändrad sen sist, men... Kan vara plastikkirurgi, eller vad händer? Ja, det var jag. Ja. Du kan fråga den där. Vi har bara läder, så det blir läderkirurgi. Alltså han är ju gjord av ris, så det är ju mer bara laga mat, typ. Sushi. Så du heter Ris? Jag heter Ris. Okej. Okay. Alltså jag ber om ursäkt, men som sagt, jag har slagit i huvudet. Jag kommer glömma bort alla namn. Så jag kommer säga du till dig, och dig, och dig, och dig, och dig, men inte dig. Jo, dig, men inte dig, för du är hubbe. Men där kommer du säga du kommer väl ihåg vår nästa. Nej, Mare. Men vad fan, mitt namn kommer du ihåg? Vad fan? Det glömmer man inte. Så fort man ser en Marre, då kommer man ihåg det. Du kommer väl ihåg vår nästa. Ja, borgmästaren såklart. Jag bugar och bockar. Ja, niger. Ja, okej. Okay. Ja, det är bra. Men man ser ju att du slagit i huvudet ser ju helt platt ut. Ja, nej, jag tycker det är snygg. Han landar med... fontanellen först när vi trillar här. Men okej, vi kan stå här och hälsa på varandra hela dagen om det vore så, men vi borde kanske hitta någon väg ut härifrån. Ja, jag tänker med det. Ja. Nu sitter vi alla, vi kan göra så här human steg. Alla bara ställer sig på varandra och så klättrar man upp på det. Vi försökte det, men vi fick båda ryggont då. Det gick inte så bra. Det räckte med en person för att bryta halva kotcentralen. Kotcentralen, det är ju det värsta. Det är ju awesome. Ja, det kändes inte bra. Okej, pelaren då? Kan vi bygga upp den igen? Det är jag är inte stark nog för att lyfta den här. Slå skeriffen! Är du med i verktygslådan så kanske? Men det är lite mer än fyra, tror jag. Vänta, jag har sex stycken wool. Ja, men det här blir en trevlig trappa. Ja, men vi har några bär om vi kan stapla. Fyra block direkt ger du Per. Alltså Per i alla fall. Ja, 27 pang. Måste jag en trappa? Ja, en. Ja, nice. Det har du. Du vill aldrig kunde. Tack så mycket. Jag har 27 plankor på mig. Ja, då också. Jävlar. Då tar vi och gör någon liten schysst trappa här då. Plankan kommer redo. Är det med kraften? Ja. Det är nästan mitt material. Ja, det jag menar, säga. Du använder allas material. Är det här risblock eller vad är det? Det ska, kom igen. Ja, nu drar vi. Skapa en kropp. Nej, någon ska vara inte kö. Nej, alltså, är vi verkligen, redo att lämna det här stället? Det har ju varit bra hem i flera veckor nu. Ska vi inte tillbaka? Vad är det här för väg? Säkerhetsskull. Jag vet inte, det var all right. Vi kanske borde ha tagit oss tillbaka egentligen. Så vi kommer hem. Ja, shit. Byggt och byggt och blir inte obyggt. Detta ser jag inte. Vi får se liksom. Kommer ni alla där nere? Bye bye. Oj! Hej hej. Bye bye. Konstapeln. Orakel. Hallå. Ja.
Är raken här också? Jag var nära på att säga nya personer, men ni är ju ännu gamlare än vad vi är. Men är du kalla gammal? Nej, men vad var er plan med att gå ner här? Kan du ta den här? Som vi sa, vi gick ner här för att bara, vi hade hört att det fanns, vi ville öppna zoo. Vi vill öppna Vi skulle öppna ett litet zoo, han och jag. Så vi gick hit för att hämta en säl som vi hörde skulle finnas här. Så var det. Säl? Säl eller någonting annat som börjar på S. Ja, det är väl sälgrottan, va? Ja, eller vad ni har fortfarande slått i huvudet alltså. Okej. Då men det ser ut som att det är en öppning här. Det är ju en knapp där ju. Kanto, du kan öppna den där dörren. Det ser inte så. Jag backar. Jag håller den här borten. Ja, sheriffen först. Alla redo? Jajamän. Har era guns redo? Kanske. Ja. Vem som kommer hända det här? Vänta, så. Grotten. Jag har ingen aning vad som ska vara där, det är ju det. Sälen! Var är sälen? Ja, var är sälen nu? Det finns ingen säl. En buk? Finns ingen buk där? Läs upp den då. Okej, nu läser jag den. Portalgruvan sanna skatt. Vi jobbade länge och ännu längre på detta projektet. Det tog år och år, men vi är äntligen klara med portalen till en helt annan värld. Vi förlorade många på vägen till success, men det har varit förgäves att lämna projektet på grund av det. Om du har hittat hit och denna bok så har vi förmodligen försvunnit härifrån för länge sedan. Vi har ingen aning ännu vad som väntar oss bakom denna portal, men vi hoppas på något gott. För att bevisa att du eller ni är värdiga att använda vår portal så måste vi klura ut detta pusslet på nästa sida. Okej, nu läser jag ett pussel här då. I lådan behöver du lägga i något som är, sen är det punkt, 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 så vet du vad jag menar med det. Den absolut starkaste elden genom tiderna, som ingen levande varelse kan dricka. Och få har även sett dess riktiga låga. Jag vet vad det här är, hörni. Va? Jag känner igen det också. Va? Listar du ut det så snabbt? Jag kände också igen det. Kanto och kära borgmästare, kommer ni ihåg eldlågets drycken eller vad det var som jag försökte att dricka. Ja, exakt. Jag tror det är det här det handlar om. För det är som ingen människa kan dricka. Eller levande varelse kan dricka. Du försökte ju klunka i det. Vad hände här? Inget, det är... Ja, vad skrattar Lind åt? Absolut inte vad som gjorde den drycken. Men vart är den drycken nu ifrån? Ja, vart är den nu? Ja, jag vet inte var den försvann efter vi försökte att dricka den. Fan, jag har inte med mina kistor hemma. Jag tror det är eld. Jag tror Lind har något att säga. Nej. Ut med spår. Jo, tala nu. Lägg fram baguetten. Kom igen. Fine. Jag tog tillbaka den när ni stal den från mig. Va? Så du har den? Jag har den. Så du stulit den när vi stal den från dig? Hur kunde du, Lind? Men vart är den då? Ge oss den nu. Jag tror den är mitt hus. I ditt hus? Ja, måste vi gå tillbaka? Så då måste du, då får ju du springa och hämta den. Då får vi Ja, vi bygger upp tältet så länge eller och så låter vi Lind gå och hämta den. Men hur ska vi lycka till? Ja, jag vet inte hur han ska komma hem faktiskt. Lind, kom här. Men var är sälen? Jag hade god. Men det är ingen säl där. Jo, men vad annars skulle det kunna vara som börjar på S som finns nere i en grotta som heter sälgrottan? Ja, men den heter spindelgrottan, menar du? Spindelgrottan heter den ju. Ja, just det. Okej, okay, jag har inte sagt det. Fel till dem. Nej. Jag kallar den för spindelgrottan, men de i boken kallar det ju för portalgrottan. Ja, de säger det är sant. Portalgruvan sanna skatt. Men vad är en portal? Ja, det vet inte jag heller. Det är väl någon typ av genväg eller dörr eller port, eller? Det stod ju en portal till en annan värld, väl? Ja, så det är väl en dörr av något slag, men en annan värld, det vet jag inte. Jag vill inte bo i en annan värld. Vadå, så det är bara en dörr till någons hus, typ, och så ser de sitt egna hus som en annan värld? Ja, men ja, alltså, stod det värld, eller stod det värld, V-E-R-D, det kanske ska vi få någon en ny borgmästare? Ja, det var det jag tänkte, en ny värld. Nu ska jag läsa igen. vi är egentligen klara med portalen till en helt annan värld. Ja, det är bra.
tydligt. Ja, danska. Ja, det är tydligt. Men finns det en säl där? En hit, en in vid. Och sen en gång på tyska. Iske von der på talent oder so nunten zu werden. Jag har koll på språk. Ja, det är fan du som har lärt mig tyska, det kommer du ihåg. Oh, Mr. Worldwide. Ja, det är suddigt minne, måste jag säga. Ja. Klausen Gemint. Oh, titta, ja, där kom titta. Oh. Vad härligt. Ja. Oh, Linde tillbaka, eller? Ja, tillbaka. Ingen stav. Wow. Så snabbt. Magical. Jag tror det var den här. Ja, det är det. Oh. Vad skulle vi göra med den här då? Vi skulle lägga den i en låda. Någonstans. Låda. I en låda? Var låg boken? Det finns ingen låda här. Så här. Boken låg ju precis wow, kan inte du ta hand om den där lugnt alltså, för fan. Vad ska du göra med det? Wow, avstånd. Vad ska jag göra med den? En låda? Vad händer om du slänger den på denna här? Jag bara testar så länge på den. Ja, antar du. Okej, okay, alla space. Ja, vi backar lite. Gå på reflex om. Bort med torches ifall det spräcks någonting. Wow. What the fuck? Vad som händer hörni? Det verkar vara rätt. What? Vad hände? Vad är det som händer? Damn! Shit! Jävlar! Så är det det där som är en portal då? Jaha. Jag antar väl det. What? Mår du bra? Gick det bra? Ja, jag fick mig ordentlig smäll i armen. Ja, jävlar vad det flög iväg alltså. Jag är på att krämma i tros. Nu måste du köpa en lott ju. Om du träffar blixten. Knappt att klara mig. Hult. Ja. Nu tar du den här eller? Jag kom igen nu, sheriffen. Jag som borgmästare kan ju också följa med. Ja, ta mig i handen för fan. Jag är för staden. Jag har läkningsbrygde med mig och jag har en också. Ja, jättebra. Ja. Vi får väl se ifall ni kommer tillbaka ur den där sen och testa fine. Om jag aldrig kommer tillbaka, glöm inte fan ta hand om byn alltså. Ja, ta hand om byn. Om du dör kan jag få in här saker. Ja, det kan du. Jag ser att han är snygga. Kant är min högra hand, så händer någonting med mig så är det han jag lyssnar på. Ni kommer klara det. Ta hand om din häst. Försök kom tillbaka så att vi vet att ni är safe. Det kommer gå bra. De är så körda. De är så körda. My god. Ja, drar vi hem eller? Det är en chans. Shit. Okej, men jag måste bara testa en sak. Tror ni att vi kan liksom skicka saker till dem? Kastar du mitt bröd iväg? Vad tror du de kommer skicka någonting tillbaka då? Jag vet inte. Nej! Oh my god! Spring! Fly! Jag vet inte fasen vad det där var för någonting. Vad hände?